Terapeutgympa. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och Parapep, det är digital träning för att inspirera och motivera många att komma igång med träningen. Idag kommer vi inte köra ett gympapass, utan idag kommer vi köra ett mer styrkebaserat pass. Så då skulle vi vilja att ni hämtar en bok som ni ska använda som träningsredskap. Så ni får 5 sekunder på er att hämta en bok. Så ska vi dra igång. Så kan jag passa på att säga att det här är ett samarbete med Sigma. Men vi lägger undan boken. Så ska vi börja med uppvärmning. Så vi börjar med att rulla ena armen framåt. Och sen får ni gärna dela där. Så att fler vänner och bekanta. Så att det sprids. Så vi börjar med lite uppvärmning först. Vi kan rulla bakåt samma arm. En rund cirkel. Snyggt. Bra. Vi byter arm. Rund cirkel. Vi har 20 stycken som är med oss. Hoppas ni hakar på och tränar med oss. Lite styrka idag. Så vi gör en rund cirkel. Och sen kan ni inte vara med och träna live nu med oss. Så kommer det här passet att sparas ner så ni kan se på det i efterhand. Snyggt, vi rullar bakåt med armen. Stor cirkel. Snyggt! Vi ska ta ihop armarna. Så ska vi jobba en 8. Så vi ritar en stor 8. Kommer vi igång lite rörlighet nu på måndags eftermiddag. Och ni får jättegärna skicka in träningsbilder i kommentarerna här under. Och dela så att det sprids det här. Och så får ni även kommentera om jag har tränat idag. Eller om ni hakar på. Snyggt, vi ska gå på stället. Rumera, den marschera. Vad är det du brukar säga, Eva, som är soldat? Militär. Militär. Dela den
stanna med oss då. Snyggt! Vi ska ha yoga på stället. Få lite värme när vi börjar med styrkan. Vi ska hoppa den här utomhus. Hoppas vattnet är varmt. Jag tror inte Storsjön är så varm här i Östersund. Med båda händerna. Och så går man över. Kom inte alls in
som får jobba. Så EO sätter på timern. Ja. Så den sista övningen. Två sekunder. Ja, då kör vi. Så över. Båda sidorna. Överkroppen jobbar. Perfekt. Snyggt. Bra jobbat. Snyggt. Aj, bra. Vi håller i. Då ska vi ha kvar böckerna på golvet när vi ställer oss upp. Så på nästa ska man antingen välja att hoppa över boken eller så hoppar man. Eller dubbelhopp. Så Eva sätter på timern så hittar man sin nivå. Vilken som känns bäst idag. Sista övningen. Ja, då kör vi! Samtidigt går man, eller så hoppar man. Bra jobbat! Snyggt! Kom igen, håller i, över. Börjar bli varmt här inne. Hej, snyggt jobbat. Snyggt. Nu har gjort alla fem övningar, så ska vi göra det en gång till. Så jag kan få timer på en gång, för du kan vi övningarna. Så vi lyfter upp böckerna, så börjar vi gå med benböjen. Jag slår på timern. Ja, det är några sekunder kvar. Gött. Nu är vi varma, nu kör vi. Ja, då kör vi. Antingen släpper man boken, eller så gör man som Henrik håller i boken. Man gör det som känns bäst. Tack Anders, vi kämpar på. Hoppas du är med och tränar med oss. Eller att du kanske kör lite senare. Ja, 30 med oss live. Hoppas ni kör med oss. 35 till och med, nu står vi i rekord. Snyggt, du kan ha på timern Eva. Ja. Så nu ska vi göra den här bakom ryggen. Vi jobbar med triceps. Nu hörde inte jag någon som sa heja heja. Kari. Ja, Kari. Hoppas du är med oss Kari. Trots den dubbla bass. Och kör vi. Och vi jobbar med triceps. Skidhållig muskeln. Den vill vi sparka i nu på sommaren. Kom igen. Jobbar vi på. Bra jobbat! Upp och ner, upp och ner. Lite till, kom igen. Nej, bra, var tre övningar kvar efter den här. Nu var det långa 40 sekunder. Det här var det vila. Då tredje övningen, ner på golvet. Och så upp mot taket. Men vi vilar lite först. Vi är redo Henrik. Taggad. Skaka loss. Armar och ben. Vi kör upp mot 20 minuter då. Lite längre pass än vad vi brukar göra. Men det är ju så kul med träning. För det är svårt att stoppa oss, eller hur?
där. Snyggt. Pulsen ska upp. Jobba med hela kroppen. Det är bra. Hoppa upp ner med oss. Måla live och kör. Och vila. Då ska vi ner på golvet. Då är pausen. Jag pausar snabbis. Då ställer vi upp böckerna. Om du ställer upp boken igen, då kan du trycka på start. Ja. Näst sista övningen. Nej. Vi kan låta det ligga, det gör ingenting. Vinner vi. De är lite bråkiga med oss. Ja, då kör vi. Över boken, med båda händerna. Och tillbaka. Gå lite överkroppsstyrka. Bra, kom igen. Kom igen, jag håller i. Över. Och över. Snyggt. Så vi har en övning kvar efter det där. Snyggt. Snyggt, och vi har en övning kvar. Sen är vi klar. Då ska vi hoppa över boken. Driva. Springa, vad man vill. Är ni redo? Sista. Eva är alltid redo. Är ni redo? Då kör vi. Eva är över boken. Eller hoppa. Sista 40 sekunderna. Sen är vi klar. För idag. Eva. Snyggt, kom igen, det håller i. Det är inte många sekunder kvar. Kom igen, kom igen. Lite till. Snyggt. Några sekunder kvar. Och där blev äntligen Evas klocka. Snyggt jobbat. Snyggt jobbat. Och du är grym, Kari. Så, då är vi klara för idag. Med vårt styrkepass. Så nästa vecka, då blir det ett gympapass. Med mig, Johanna. Eva. Och sen vill jag också passa på att säga att det finns Parapep på YouTube. Så om ni googlar på Parapep så finns det ännu mer träningsvideos med bland annat mig och Eva. Men även med andra personer. Men då hoppas jag att ni är med oss nästa vecka. Hej då! Hej.